Josefin Ivehag, du skulle åka till Mölndal, Åby, för att titta på trav. Det slutar på ett annat sätt. Berätta om din förmiddag. Ja, Sofia Aronsson ringde mig vid 11 ungefär och frågade om jag hade några extra tyglar att låna ut till ryttaren från Frankrike för att de... Som skulle rida Anna Mix. Precis, han hade inte med sig några egna tyglar, så att jag sa ja, det har jag, det är bara att gå ner och hämta i stallet. Men sen 3 minuter senare ringde han upp igen och frågade om jag kunde istället rida Anna Mix. Vad kände du då? Ja, jag blev faktiskt skitnervös och... Varför det? Jo, men det är en sån superhäst och... Ja... Jag kände stor press med sådana franska ägare och de hade ju velat ta den här franska ryttaren, förstår jag ju. Och ja, då blir det ju, det är ju en fransk toppryttare. Och, ja. I loppet såg det inte ut som att ni var jätteheta någon gång egentligen för en 500 kvar. Nej, faktiskt. Det kändes inte så heller. Men de hade ju ganska bra tempo på loppet. De red 09 första 5 och 11 på varvet. Och jag red allt jag kunde för att hänga med, men hon kändes faktiskt nästan kall varvet kvar. Men 500 kvar, då bara bet hon tag grejerna och... Hur var den känslan? Ja, fantastisk. In i sista sväng så kändes det som att ledan tar ju lätt och de andra var så långt bakom, så det kändes som att jag kan faktiskt vinna det loppet. Rejäl segergest över mål. Ja, så fruktansvärt roligt att vinna. Och det var min 100:e seger också. Så att, var det en sån sak? Ja, jag glömde av det, men jag kom på det efteråt att det var det. Men det har gått så fruktansvärt tungt ett tag. Och jag har inte vunnit, jag har varit 2 i Olympia och nu fick jag vinna. Så att det var ju skitkul faktiskt. Hur firar du ikväll? Nej, jag ska ju till Vaggeryd imorgon, så att det får ju bli ett glas champagne kanske. Hoppas det smakar. Ja. Tack.